söka honom. Nej. Kommer till Frans. Njet. Hålla kvar dig, Frans. Du hörde att det var mycket snack om domarna och så. Det behövs ingen tolkning längre. Nej, du behöver inte. Nej, okej. Okay. Jag tänkte kvar om du vill. Nej, okej. Okay. Jag tänkte bara, utan att konspiratorisk i överkant ska man inte vara, men domaren kommer från Litauen. Ligger jäkligt nära Ryssland, så att säga. Va? Eller Lettland. Ja, skitsam. Ja, det är ju liksom som att det skulle vara en dansk som dömde. Det är enklare att kommunicera om man kan språken. Det kändes som att han kunde kommunicera rätt bra med dem. Hade vi haft en dansk eller någon stormare så ja, kanske enklare att bli kompis med honom. Sen så svårt att säga om det skulle ja, hjälpa eller inte, men klart, det är ingen nackdel. Nu sitter jag och väntar, men nu behöver vi inte översätta det. Nej, nej, det är bra. Det var ju jäkligt grinigt där ute, nästan från start, och sen det blir många gula kort och sådär. Hur upplevde du det? Var det domaren som tappade kontrollen lite, eller var den fulare en match än vad det brukar vara? Nej, jag tycker inte. Alltså Champions League smäller på mycket, mycket på spel och liten svår bana, släpper mycket. Ibland så kan man glida in i en duell, fast inte som var meningen. Så kan det ta lite mer illa som var tänkt. Så att, nej, inte mer än vanligt kanske, men kändes som att ja, vi har väl haft mer stabila domar kanske i de andra matcherna. Vad tänkte du när det blev varkoll på den sista och straff? Ja, enligt regelverket är väl att det ska vara solklart straff om han ens ska kolla på det. Då ska det vara väldigt solklart, och jag har kollat på det många, många gånger redan. Jag tycker inte alls det är straff. Alltså ska inte ens kolla på det. Så att det är väldigt konstigt. Så att det är frustrerande, framförallt med vår presentation och inte för mig tre pinnar. Ni har dratt på er extremt många straffar i det här gruppspelet. Vad gör att ni drar på er så många straffar? Ja, det är också bättre motståndare, går snabbt. Det är väl mest det egentligen, att de kommer till väldigt många mer lägen i vårt straffområde än i allsvenskan. Så också en av anledningarna. Men den här sista var ju ingen straff. Och Annel var inne på att du har mycket med VAR att göra. Jag ställer frågan också till honom om det påverkar ert försvarsspel att ni inte är vana vid VAR som de andra lagen är. Nej, vi vet att det är tufft att svara. Det är svårare att försvara än det var förut. Förr kunde du dra mycket med ut att det kom fram något. Nu så kan man inte göra så mycket. Nu blir det ju enklare straff än det blir frispark till oss försvara. Så att, det gäller att man kan inte komma fel i straffrådet längre. Men skulle du säga att försvaret i de andra lagen då som är vana vid VAR har anpassat sitt försvarsspel bättre än vad ni har gjort? Det är svårt att veta. Vi har ju bara VAR i Europa-matcher. Och de flesta har väl VAR i varje match. Men idag så, ja, den situationen är ju, ja, den är felbedömd helt enkelt. Om man bara sett prestationen, vad tycker du om din egen insats och ett försvarsspel? Ja, vi gör väl det vi ska göra, det vi kom fram till. Planen fungerade utmärkt. Vi var redo på deras längre bollar, även om de är väldigt duktiga på att hitta dem. Så kom de inte till jättemånga superchanser så jämfört med när vi mötte dem nere i St. Petersburg. Och kändes som vi hade gjort vår läxa den här gången och lärt oss sen förra matchen. Så att, ja, vi känns ändå som att vi förtjänar tre pinnar idag. Så det är lite surt att det blir sånt avslut. Vad ger det till dig personligen och, ja, att man presterar på den här typen av nivå? Nej, ett kvitto att vi är väldigt bra i laget. Att vi ändå kommit in här av anledning. För vi har en väldigt hög högsta nivå. Och sen att det alltid skönt personligen att man är med och fightas mot de bästa i Europa. Det är landslagsspelare, många av dem. Så att det är klart det är en boost.
Frans, om man spelar oavgjort mot Zenit och en sån här prestation, ska man inte slå Kalmar då? Jo, det är klart, men med våra svängiga prestationer i allsvenskan under hösten så vet man att inget är klart där, men ja, nu är det bara ett två vinster som gäller och vi har fått våra, känns som vi har haft nio liv. Jag tror inte vi har fler extra liv att surfa på, så att nu gäller det bara att utgöra jobbet som jag brukar säga. Och ni har ju, statistiken har ju, eller historien har ju visat att ni har haft svårt efter Champions League-match. Och nu har jag också gått upp på några smällar. Den här kanske ger en kick i andra riktningen så att säga inför Kalmar. Ja, absolut. Vi ska inte heller gå ner oss trots att det blir ett detalj idag. Så klart man är lite nere nu, men zoom ut lite så ska vi ändå vara positiva i det. Och sen har vi också rätt mycket, många fler dagar att vila jämfört med många andra matcher under hösten. Så att jag tror att vi kan inte skylla på något här på söndag mot Kalmar. Så att inga bortförklaringar. Frans, att Europaspelet nu är alltså slut. Ni har Juventus kvar, men det är inget att spela för. Hur påverkar det guldstriden att ni kan ha fullt fokus där nu inför de här två matcherna? Ja, precis. Nu är det väl officiellt att vi inte kan gå vidare. Så att, det är väl lite enklare att kunna fokusera. Men nu är det bara tre matcher kvar oavsett, så hade vi kunnat fokusera 100% på varje match. Det har varit många matcher under året, en del skador här. Jag tror vi får tillbaka några spelare på söndag. Så att det är bara ta med sig detta här idag och se till att hålla fokus här i 90 minuter och inte bli rädda heller. Och spela ett guld. Vi har varit där flera gånger tidigare. Många lag som har tagit många guld, så att mycket erfarenhet som kan spela roll här i sluttampen. Du var inne på att det var sista extra livet. Hur känner du för att Djurgården tappade poäng mot Norrköping? Jag blir inte ledsen i alla fall, men så alltså. Så att ja, det är ännu en extra chans, ännu ett extra liv som vi förbrukat, och ja, nu tror jag inte vi har fler. Så att jag har tagit tillvara på det och tacka Norrköping och som också slog Elfsborg för någon vecka sedan. Så att upp till oss själva ännu en gång. Hej Frans, jag hoppas det går fint på dansk. Absolut. Fint. Det blev guld sista år, det blev Champions League gruppespel nu och så pole position i guldkampen igen i år. Mm. Hvor stor betydning har Jon Dahl för succesen, og hvordan beskriver du generelt ham som træner? Ja, men lidt yngre end kanskje en typical coach, hvilket jeg gillar. Han vil spille mycket og ger förtroende spelare. Han vill att vi hele tiden ska våga mycket och att vi känner oss trygga att spela med lite högre risk, som också genererar mål framåt, som vi såg första målet idag, att vi spelar hela vägen nerifrån och ta oss igenom utan att spela längre. Så att ett förtroende för mig från nästan första början när jag kom tillbaka från Esbjerg. Så att det har varit en bra coach från min sida. Frans, du har ett utgående kontrakt och levererar en sån här insats mot Zenit på liksom Champions League-nivå. Hur viktigt är det för dig personligen ur den aspekten när det eventuellt ska komma nya klubbar och försöka värva dig? Ja, det är alltid skönt att kunna hålla eller höja sitt marknadsvärde i sådana här matcher framförallt. Jag tror det väger lite tyngre jämfört med allsvenskan, såklart, att man håller på den nivån säger väl lite mer. Så att vi får se vad som händer denna månaden framöver. Så att det var skönt för denna matchen. Så att och bra toppa nu inför sista sluttampen och kunna bidra på bästa möjliga sätt. Och så det var skönt. Rätt om jag har fel, men du har startat alla Champions League-matcherna här nu, va? Ja. Yep. Men i Allsvenskan har du ju varit lite mer. Du har inte startat alla i höst här. Nej, jag tror jag har nu bara missat tre matcher totalt.
Jag har nu startat majoriteten i alla fall, över 20 har jag nu startat. Ja, ja, jo, ja. Ja, det är bra. Ja, ja, men ja. Vi har bred trupp, så nu idag så ja, fick jag hoppa in och bidra istället. Men jag vet att du har spelat majoriteten, men du har spelat alla Champions League. Är du sugen att vara med i de här två sista guldstridsmatcherna också då, gissar jag ju förstås. Jag gick ja, absolut. Svaret, men... Såklart man vill alltid vara med och bidra till laget framförallt när det gäller som mest. Så att... Jag har varit med tidigare i guldmatcher, så att det är speciella matcher när det gäller så mycket. Och det är det man lever och spelar för i slutändan när det gäller som mest. Så att jag hoppas kunna vara med och bidra så mycket som möjligt. Tack, Franz. Japp.